gesperrt wird. Aber ja. Ist wirklich nicht so meins. Vor allem dafür müsste man ja irgendwie auch lernen, wo die wichtigen Gegenstände sind, die man braucht und was die wichtigen Dialoge sind, die man durchgehen muss und so. Und ja. Ich weiß nicht, Rollenspiele eignen sich für mich einfach nicht so gut zum Speedrun generell. So Action-Games ist schon geiler. Ja. Alter, 6 Stunden ist er, Alter. Pfiff. Das ist schon auch eine andere Nummer, ey. Jo, leider wahr. Die sind sehr ausführlich. Ich kann ja mal WoW Speedrun 1 bis 80. Aber auch das würde mir, glaube ich, keinen Spaß machen, weil, keine Ahnung, ich mag zwar beim Leveln effektiv zu sein, aber Leveln ist für mich auch einfach so eine entspannte Experience. Ja, nebenbei so ein bisschen Videos gucken, Podcasts anmachen oder so, vielleicht einen Livestream. Und dann, wenn man mal Bock hat, auch mal einen Dungeon reinschieben oder so. Und ansonsten halt einfach, ja, eine entspannte Experience. Und ich meine, es gibt ja super viele Speedruns beim Leveln in WoW. Und das halt reizt mich auch zum Beispiel überhaupt nicht. Da könnte ich mir noch eher sowas wie Dark Souls vorstellen. Und selbst da weiß ich auch nicht, ob mir das so gefallen würde. So, guter Start. Red Satan, can I heal, Terry? Tänk inte ens på mig. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har Ja, tre genau. delar. Meine Rede. Also egal, ob es jetzt Gothic ist oder von mir aus ja auch, es gibt ja auch Speedrunner von Elder Scrolls hier, Oblivion, Skyrim oder Witcher oder was auch immer. Ja, das ist fast. Fast, ist nicht niederländisch tatsächlich. Aber nah dran. Ich gebe dir noch einen zweiten Versuch. Du hast gått vidare till nästa rond. 5 Poäng till Gryffindor. Rond 2, kör. Niederländisch hat mehr Sounds. Ja, ist schwedisch. Bra, Harry. Du hast gått vidare till nästa rond. 10 Poäng till Gryffindor. Es gibt hier nur Englisch, Schwedisch und Norwegisch zur Auswahl. Warum? Keine Ahnung. Aber Schwedisch ist schnell. Also die reden schneller, die Voice Actor. Und deswegen spielen wir das in Schwedisch. Fantastisch jobbat, Harry. Aber wenn man mal genau hinhört oder auch mitliest, ist es überraschend, wie nah das teilweise an Deutsch dran ist, ey. Also man kann das tatsächlich verstehen. Genau, ja. Ich meine, das ist jetzt natürlich auch nicht so schwer, aber zum Beispiel Fantastic Jobat, ja, klingt halt so wie Fantastic Job. Und genau das heißt es halt auch. Fantastische Arbeit oder gute Arbeit. Ist dann auch, ja, sag ich mal, eher ein bisschen Englisch noch mit reingemixt, aber. Die Gesamtkraft. Die Gesamtkraft. Die
Ich habe halt so viel Time-Save-Potenzial im Moment. Ich kann halt, ich muss halt ein bisschen über eine Minute saven. Und wenn ich perfekt spielen würde, könnte ich halt einfach schon irgendwie 4 Minuten saven. Zockst du im Moment irgendwas aktiv? Wahrscheinlich nicht so, ne? Wenn du mit der Masterarbeit beschäftigt bist, da ist wahrscheinlich... ist wahrscheinlich nicht so. Nicht so viel mit Zocken. Dann genießt man... Ah, okay. Immerhin. Ich meine, das ist ja cool, ja. Kommen wir mal für so einen Snack zwischendurch. Nehmen wir an, ansonsten verbringst du deine Freizeit aber halt auch viel mit deiner... Ja, Verlobten kann man jetzt ja schon sagen. Ja. Oh ja, stimmt. Das ist halt chillig, ja. Alles klar. Bis später. Använd piltangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Om du har tillräckligt med bönor kan du köpa Quidditch-uppgraderingar av Fred och George. Du flyger automatiskt nära kvicken. Så ja, Harry. Häng på kvicken. Du har den nästan. Så ja, Harry. Du har den nästan. Träffad av en dunkare, knuffad av den andra sökaren eller kör in i salen, tappar du fart och hamnar längre från kvicken. Du kan inte fånga kvicken om den andra sökaren är för nära dig. Bli inte inträngd! När du är nära den andra sökaren kan du trycka på kontrollplaneringen eller handlingsknappen, vänster musknapp, för att
knuffa honom eller henne ur vägen. Den här leder till fängelsehålorna. Alla vill göra. Nu. Försök att inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Plasma gör att du förlorar livskraft här. Ju längre kontakt du har med ektoplasman, desto mer livskraft förlorar. Alla på morgonen.
tanken. Alla humora. Alla humora. What am I doing? Good. I love you more. I love you more.
Alla humora. Jag är i klassrummet för trolldryckskonst. Hörru Harry, vill du byta? Idag har du äran att få duellera mot det stoppåtta eleven. Förlåt. Jag sålde min allra sista sak för en liten stund sen. Alla humora. Då så, Mr. Potter. Fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla övningar i fin form. 15 poäng till Gryffindor! Defenda! Riktigt sämt bra! Defenda! Defenda! Alla humora! Alla humora!
Defender. Alla humana. I had it. I threw it away. Alla humora. Defender. Alla humora. Defender. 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 Defender.
Alohomora. Inte ett nytt överfall. Mr. Potter, vad har hänt här? Jag vet inte, jag hittar honom så här. Följ med mig, Potter. Professorn, jag lovar att jag inte... Det här ligger inte längre i mina händer, Potter. Genom den här dörren, Potter. Det här måste vara professor Dumbledore. Alohomora! Flipendo! Professor, er fågel. Jag kunde inte göra något. Den bara började brinna. Fågs, en fågel Phoenix, Harry. Phoenixar börjar brinna när det är dags för dem att dö. Och sen återföds de. Fascinerande varelser, fågel Phoenixar. De kan bära otroligt tunga laster. Deras tårar har läkande egenskaper. Och de är mycket trogna husdjur. Professor. Jag vill bara att ni ska veta att det inte var jag. Det var inte jag som... Jag menar, jag ligger inte bakom överfallen. Det vet jag att du inte gör. Men jag vill ändå prata med dig. Jag måste fråga dig, Harry. Om det är någonting du vill tala om för mig. Förmågan att prata om ormar var just vad Salazar Slytherin var berömd för. Vad som helst? Nej, ingenting, professor. Ja, om du är säker så. Godnatt, Harry. God natt, professor. Där är du ju. Du måste gå till missnöjda Myrtles toalett. Hermione väntar där på dig. Här är klassrummet för försvar mot svartkonster. Alohomora. Följ med mig, Harry! Alohomora! Skull! Alohomora! Defender! Alohomora! Luma! Defender. Alohomora. Defender.
Riktigt sämre. Alohomora! Rent blod. Ja, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att vara med i sällskapsrum. Skull! Nu måste!
ändå. Hallå, homo. Flipendo! Flipendo! Defendo! Flipendo! Flipendo! Alohomora! Defendo! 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 Alohomora! Ditto sempre! Flipendo! Alohomora! Vem är du? Du är ingen slytherin elev! Alohomora! Alohomora! Vad är du här nere? Vem är du? Du är ingen Slytherin elev. Det är något som inte stämmer. Professor Snape! Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av tre delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Rond 1. Kör! Thank you.
Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2, kör. Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör. Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Flipphemma. Thank you.
5. Alla vill göra. Alla vill göra. Alla vill göra. Flipendo. Flipendo. Alla vill göra. Nu. Kära någon, vad gör du här inne? Här är Flitviks försäljningsklassrum. Alla får måla. Harry förtrollades av minnena som Tom Dolder visade honom. Tom Dolder. Kom nu! Jag måste ta dig härifrån! Kom nu! In i lådan! Det är ingen fara. Kom ut. Så ja. God kväll, Rubius. Vad är du här nere, Tom? Det är över. Jag tror inte att du menade att döda någon, men monster är inga bra husdjur. Den har aldrig dödat någon. Kom nu. Det minsta Hogwarts kan göra är att se till att saken som dödade flickan blir slaktad. Det var inte han! Han skulle aldrig... Det är inte han! Gå åt sidan! Nej! Alla får mörda! Defender. Alla får mörda! Defender. Alla får mörda!
Alohomora. Defend.
Defender! Defender. Scare.
Defender. Damn.